Johannes Finnlaugsen, som är en briljant komiker, han sa, nu kanske, om Jofi, om du hör det här så kanske du kommer säga att det inte var du som hade sagt från början, och kanske hade hört av någon annan, jag vet inte. Mm. Men han sa att det här med att ge varandra tips och råd, liksom, det här var mellan komiker. Du vet, om du säger sådär kanske det blir roligare. Mm. Alla tips har liksom en och samma grund. Mm. Och det är att jag talar, om jag ger dig tips, det enda jag gör, det är att jag berättar för dig hur du ska göra om du vill bli mer som mig. Ja. Det är det enda man kan säga. Ja. Man kan inte, och det behöver man inte höra. Nej. För det där hjälper liksom inte mig alls. Det är inget tips egentligen. Nej, det är inget tips. Utan det är bara, men det är liksom det vi gör hela tiden. Ja. Att vi går fram till andra människor och berättar för dem hur de ska göra för att bli mer som vi själva är. Liksom. Men varför går du inte upp jättetidigt imorgon? Det är ju skitskönt. Ja, fast jag tycker inte det. Jo, gå upp. Testa. Det är det. Du vet. Ja, jo, men det är sant. Ja. Jag har aldrig tänkt på det så, men det Nej. Stämmer ju faktiskt. Ja. Det ligger mycket i det. Och liksom, poängen var väl att kanske att det skulle vara bättre att fråga så här, hur, ja, hur är du? Mm. Liksom, hur tror du? Ja. Vad tycker du? Men kanske det går att lära sig något av det. Ja, liksom. Ja. Det är väl de som inte snackar så mycket är väl de smarta antagligen. Jag vet inte. Ja, men du, ja. Det är sådana gammalt man säger. Du har en mun men två öron.